Då har vi kommit till den här uppgiften. Jag ser att jag har sinus 4 x här och sinus 2 x här. Och då använder jag mig av sinus för dubbla vinkeln. Därför att jag vet att sinus två gånger en vinkel är lika med två gånger sinus för vinkeln gånger cosinus för vinkeln. Och det här sinus 4 x det kan jag skriva om som följande. Jag skriver femman här och så skriver jag sinus parentes här. 4 x kan ju skrivas som två gånger 2 x det är då den första tvåan, det är den här tvåan och det här 2x det är lika med vsen. Och så sen 3 sin 2x. Och sen då så skriver jag om det med sinus dubbla vinkeln så får jag 5 multiplicerat med 2 sinus för 2x cosinus för 2x en lika med 3 Sinus för 2x Sedan så subtraherar jag med sin, 3 sinus 2x på båda sidor. För man ska inte välja att dividera för då förlorar man lösningar om man har otur. Jag får här då 10. 2, 5 gånger 2 är 10. Så får jag sinus 2x Gånger cosinus 2x Sen minus 3 Sinus 2x och det här är lika med 0 Och då ser jag här att här har jag sinus 2x. Och där har jag sinus 2x. Så jag kan ta och bryta ut det. Så får jag sin 2x och så får jag en parentes. 10 är kvar. Eh, cosinus 2x är kvar. Och minus 3 är kvar. Och alltihop det här ska vara lika med 0 Sen har jag då i multiplikation två stycken faktorer som blir noll. Då måste en av faktorerna minst vara noll. Båda faktorerna kan ju också vara noll samtidigt. Men jag undersöker när sinus för 2x är lika med noll. Så jag tar arcsin på båda sidorna. Så får jag att 2x är lika med arcsin för, 2, eller för noll. Nu var jag lite grann för snabb. Arxin för 0 här. Och arxin för 0 vad är det? Jo, det är 0 grader. Så jag får att 2x är lika med 0 grader plus en gånger 360 grader. Eller så har jag 180 grader minus den här 0 grader. Så jag har två alternativ. Jag har 2x är lika med 180 grader också plus en gånger 360 grader. Ta och begränsa sådär, och sen då så tar jag och dividerar med 2 på båda sidor så jag får att x är lika med 0 delat med 2, det är 0 grader plus 1 gånger 180 grader. Delar med 2 här så får jag att x är lika med 90 grader plus 1 gånger 180 grader, och de här två tillsammans kan jag skriva som x är lika med 0 grader plus 1 gånger 90 grader. För om jag låter en vara 0 så får jag den. Låter jag en vara 1 så får jag den. En vara 2 så får jag den. Och det här 0 grader brukar man ju aldrig skriva. Så det här skriver man som x är lika med 1 gånger 90 grader. Så det där är det ena jag ska svara i svaret. Så då har jag undersökt den här sinus 2x. Sedan undersöker jag då 10cos 2x minus 3 när den är lika med 0. Addera 3 på båda sidor så får jag 10cos 2x är lika med 3. Dividera med, 3, eh, dividera med 10 på båda sidor. Så får jag cosinus 2x är lika med 3 delat med tio. Sådär. Och sen tar jag arccos på båda sidor. Så får jag 2x är lika med arccos tre tiondelar. Och då är frågan vad det är. Och Då tar jag fram min räknedosa. Trycker ett här. Ser, nu står det radianer här. Så tar jag och ändrar det. Så att det står en grader, sådär. Så! Och så sen så slår jag här då arcos, alltså cosinvers parentes 3 delat med 10. Slut parentes, så får jag det till 72,54. Så jag skriver här då att två stycken x är lika med plus minus 72,5 grader. Plus 1 gånger 360 grader. Och nu brukar jag alltid tänka på att jag ska dela det här. Jag behöver inte det i det här fallet, eftersom jag bara ska dividera. Men för att vara säker så brukar jag alltid dela 72,5 grader plus 1 gånger 360 grader. Eller 2x är lika med minus 72,5 grader plus 1 gånger 360 grader. Och så dividerar jag med två, delar med två här. Så får jag 36,3 grader. Så x är lika med 36,3 grader plus 1 gånger 180 grader. Och här får jag då att x är lika med minus 36,3 grader Plus 1 gånger 180 grader. Dividera med 2 där. Dividera med 2 där. Så här har jag ytterligare en lös eller en som genererar lösningar och där har den andra. Så svar här. x är lika med 1 gånger 90 grader. x är lika med 36,3 grader. Plus 1 gånger 180 grader. Eller x är lika med minus 36,3 grader plus 1 gånger 180 grader. Och de här två skulle kunna skrivas som plus minus 36,3 plus 1 gånger 180 grader också. Men här har vi vårt svar på uppgiften.